salsa. Fiskare, så han ska dra, försörja oss här. Robban krokar av. Ja. Kanske får driva upp igen på grundet. Det är Rås och Company. Ja. Det ska bli jävligt sköj. Jag lämnar över kameran till Hallin som kan filma lite här. Tack för gott. Nu är vi skagegubbar. Nu är vi bara ett fåtal timmar för fiskarna vi inte har fått. Ja, vi körde in lite tid faktiskt. Det är gött. Det var en väldigt dålig sjö och vi behöver komma på ett möte i Skagen. Vi ska lämna över lite folk och lite grejer. Så. Men nu är vi här. Ska vi träffa lite känt folk senare. Jajamän. Och vädret har vi med oss. Jajamän. Fishon, Pink Lady här. Ja, det är bra du. Jävla fint. Jo. Vad är det?
Kolla båten där, vet du. Vänta. Kolla. Pink Lady. Ja, okej, tack, tack. Ja, det är Pink Lady här. Hjälps åt där bara, gubbar, så löser vi. Vi ska ta upp den andra där också, Rolle. Ja, vi tar upp den. Åh, Viva! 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 Ja. Måste ha helt cement hela tiden, okej? Okay? Ja. Håller du där, Rolle? Så, nu har vi plats här bak. Bra, bra jobbat! Bra jobbat! Mycket bra jobbat! Sätt dig där längst bak. Han är snett på, va? Vi kan köra lite styrbord, så du får en, har vi lina rakt bakom eller utåt på. Ja. Det är perfekt så, Robban. Det är kanon. Det är väl så här den andra som inte spänner. Han var gött, gubbar! Han var gött! Ja, det är bra. Har du roligt, Nils? Ja, grej. Det är det. Nils fast fightar sin första tonfisk. Nils är från Norge och han ska fiska tonfisk i Norge nästa år. Och nu är han på Pink Lady och känner på det. Och med att hjälpa dig om man behöver veva. Hjälp till här nere. Ja. Bra jobbat, gubba. Ja, det här är det behövligt. Lägg den lös. Känns det bra? Ja, bra jobbat! Ja! Släppa det här. Ja, det är bra. Då tar vi nästa gubbe. Ja, Lillfjärås. Joakim. Jag bara får se till att jag får lite fart i grejerna. Fajta på här. Jävla häftigt. Vi 13 minuter in i fighten ungefär. Ja, kanske 15 då. Jävla häftigt. Ja, det var lite uppgivet ett tag. Men han högg ju. Babord Robert. Han är högt uppe, då. Han är uppe i ytan nu. Ja, vi kör en lång lob, Robban. Ja, jag gör det. Jävligt långt upp. Är det okej? Hur långt? Kolla här lite. Det går rakt framåt, babord, Robban. Det går snett framåt. Hur längre fram? Bra. Vad är det för jävla dumt det då? Ingen jävla ner. Åh. Det var utan. Håller mig, Olle. Koncentrera dig på spurt. Vi håller i dig. Och en liten dunk här som var i vägen, men gick bra. Fortsätt framåt. Jag går med motor framåt. Micke Larsson, han kör på. Han är en duktig fighter. Det känner vi sedan förra året. Men första fighten är alltid tuff och jag tror Micke känner det just nu. Tråk helvete. Nu. Det är så du ska jobba. Jag ska fan med filma. Han gör ju det som en mönstergubbe där. Micke pumpar på bra. Det är ett jävla press, va? Och sådär, ja, snyggt. Vi hjälper till att styra lina lite. Vi har lite mycket lina på rullarna. I alla fall på mitten. Det är nu igen. Här har du det högt. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Det är bara. Passa att vi får ut bilen. Ja. Det är bra, Robban. Fortsätt. Kan du nog nästan göra? Ja, men det är det där. Det kommer komma nu. Det är riktigt. Nej, men alltså, men vi ska fortsätta köra. Vi kommer fortsätta. Nej,
Vi kan nog fortsätta ett varv sakta, Robin. Försök att dra ut den i vidare och vidare varv. Ja, men då måste jag ha han i det här läget. Nej. Nej, kör. Nu står på han och lägger han fram. Ja. Bra, Neil. Bra. Fall in. Okej. Ja, du kan pumpa där. Och då kör det. Då förstår jag. Det är så jävla bra. Det är så jävla bra, Halin. Kör det. Pressa lite nu! Styrbord, Robert! Ja, jag håller styrbord. Han får kunna pressa mig med sina slackar. Det är lugnt. Det kommer nu. Bra. Kommer han i ytan, filma det. Ytan där. Ska jag ta och trappa Robert? Ja, gör det. Ja, kan vi ta han här. Trappbitan! Vänta, ställer vi ratten, Robert! Vad var den? Han har hållt gästen ut och tatt. Släpp! Och där går han, ställ för rasten då! Oj! Aj! Vi tappade den faktiskt. Oerhörd besvikelse i båten. Vi kämpade hårt, men han var inte färdig riktigt när han kom in till båtsidan. Och fick nya krafter, drog in under båten och fisken simmade iväg. Men det blev ju ingen märkt fisk levererad av Pink Lady då. Tyvärr. Vi är lite nedstämda, men vi får lära oss av detta också. Här ser man tofiskekon här. Det är den tofisken vi hade på precis, eller dess kompisar förstås. Och det är typiskt eftermiddagsbett i det här området. Det har vi märkt tidigare och då kommer de fram. Så att den högg ju precis innan vi skulle avsluta fisket. Och så ser de ut på ekolod. Vi får inte se den i verkliga livet.